Kvällens föreläsare, Gregor Bergman! Oj, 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 hej. Ja, det kommer bli filosofiska frågeställningar kring lekfullhet. Vi kommer ta upp själva grundvalarna, eller grundförutsättningarna ska jag säga, för lekfullhet. Nu är vi på banan, sätter vi igång. Vi ska sparka igång med en fråga faktiskt. Lekfullhet tror jag är ett sätt för oss människor att upptäcka oss själva och omgivningen i kontakt med andra människor och omvärlden. Ja. Kan inte arbete vara lekfullt? Är lek alltid lekfullt? Va? Idag ska hon vara flodhästprinsessa, så då vill hon ha två matchande rosa strumpor och sen vill hon ju sätta på sig strumporna själv. Harry, spårlöf försvunnen. Nelly har tagit av sig strumporna! Varför har du tagit av strumporna? Jo, det är för att det är varmt i djungeln. Det var i Tedor. Jag hittar honom i hans rum, han är inte ens stressad, han är lite lugn. Lek inte nu, vi ska leka på dagis! Ja, under tiden skulle ni kunna göra grupparbeten. Han hade inga tjejer. Nej. Jobba gärna med det. Stjärten är den kroppen som han har suttit mest. Ja. Vad behövs det då för lekfullhet? Kan man fråga. Det ska vi prata om nu. Man brukar prata om tre tena. Ja, när jag var liten köpte pappa ett tyskt Lego som heter Fischer Teknik. Och så svängde den hjulen. Jag körde en annan riktning. Ja, men ni fattar så här. Här är pappa. Känner jag att jag har fått en liten huvudvärk faktiskt. Lala Fornalik låg på min rygg och skakade mig när jag försökte spela list. Vi kan ta första bilden här, Robin. Ja. Vi börjar med lite insamling av data. Inte stora skillnader alls mellan flickor och pojkar här faktiskt. Här kommer vi tillbaka till det centrala begreppet närvaro. Den här också ska jag tillägga korrigerad för det faktum att alla föräldrar inte har barn. Ja, jag ska inte hålla dig på halvt så länge här. Vi kan ta nästa bild, Robin. Ja. Plötsligt tog jag ett glas och kastade väggen ovanför pappa. Nu skulle han ju titta på mig och prata med mig och fråga hur jag mådde. Då gick han bara ut ur rummet. Pappa, jag saknar dig. Projektorn, Robin. Min pappa gick bort den 27 oktober 2011. Just den här torsdagen så satt de i en ring och min pappa hade läst en dikt av Charles Baudelaire, Le Fleur du Mal, Ondskans blommor. Ja, tre ord från slutet så tyckte min mamma att han gjorde en väldigt lång konstpaus. Hon vände sig om. Och dagen därpå åkte jag ner till Ystad lasarett för att ta ett sista farväl. Pappa hade på sig sina slitna jeans. Sin blåa skjorta. Alltid blåa skjortor. Lite orakad. Så det var precis som man skulle kunna sätta sig upp. Fortsätta leva när som helst. I would choose to be with you. That's if the choice were mine to make. But you can make.